När Mimmi kom så hade vi ju redan 4 pojkar. Michelle, eller Mimmi som hon också kallas, är Linda och Mauris enda dotter och 6 bröders älskade syster. Det var kul att få en liten tjej som, hon hade mycket skinn på näsan och var väldigt tuff. Men samtidigt så var hon så himla tjejig med sitt glitter och nagellack och rosa saker som hon alltid skulle bära. Så det var speciellt när hon kom, för alla i familjen var det. Den 10 oktober 2018 var pappa Mauri hemma med 6-åriga Michelle och hennes 4-årige lillebror Jordan eftersom de var sjuka. Det var som precis som en vanlig dag. Hon skulle bada. Det var mer jag som tyckte att hon inte behövde bada för att hon hade redan badat på morgonen. Badrumsdörren var ju öppen så jag hörde henne hela tiden och såg när jag gick förbi också. Så jag hade liksom ett öga på henne hela tiden. Går jag in för att titta till henne. Då hittar jag henne liksom framåtlutad under vattnet. Så jag drar upp henne och jag lägger henne i badrumsgolvet och hör att hon inte andas. Och så påbörjar hjärt- och lungräddning på en gång. Så försöker jag hitta min mobil för att kunna ringa 112. Jag skriker i telefon att min dotter hamnar under vattnet. Michelle förs akut till sjukhus med ambulanshelikopter, men hennes liv går inte att rädda. Tyvärr. 14.04.05 så stängde vi av maskinerna för det fanns ingenting att rädda. Där dog en stor del av mig. Jag saknar henne så mycket. Change is gone.